Ja, är vi här. Parkeringen. Solvalla. Elitlopp idag. Jävlar. Mängder med hästintresserade supportrar här. Och jag börjar faktiskt tveka på mitt stalltips där, Horse Dream. Det finns en stor favorit som ser vass ut. Italiensk häst tror jag. Den kan faktiskt vara kandidat till att vinna. Trots att Horse Dream är en bra häst. Nu ska vi se här. Ruset. Missar vi ruset nu eller vad fan är det någonstans? Häng med här. Ska vi se. Världens bästa publik, världens snabbaste travhästar, hästar. Här är marknadsföring. Huvudentrén är nog den jag ska till ändå. Vi ska se här. Hoppas att man får komma in på stallbacken och i alla fall känna lite på hästarna. Det finns en funktionär här framme som jag ska ta och fråga om vilken entré jag ska till. Ursäkta mig. Jag har vanlig biljett, alltså inte alltså vanlig så här på backen, utomhus på backen. Ja. Ska jag ner eller ska jag in där? Du får fråga dem. Vet du om stallbacken är öppen så man kan gå in? Det är jag inte öppet. Jag okej, tack så mycket. Tack. Fin parkering. Ja, då ska vi se här. Vi provar huvudentrén. Det ligger någon slags avslappnad förväntan i luften tycker jag. Det var i alla fall lätt att få en parkeringsplats, så ja, vi ska se här. Angående V75 idag ser det ganska lättspelat ut. Banan är ungefär lika lättsprungen som igår. Det är några skrällar igår, men jag tror att det kommer bli mer favoritbetonat idag faktiskt. Och den givna spiken är alltså häst 2 av den 1 V75. Hej! Ja, jag återkommer här.